Hej, välkommen till video. Jag är i chapter 2 nu. Noah ska spela. Han vill inte prata, är tydligen rädd. Ja, Felix ska prata. Noah spelar. Vad du nu? Sluta inte spela in. Jag vet att du har råkat göra det så. Jag sa att du råkat nu, så jag inte gjorde min flit. Pratar du med Felix? Nu är jag som flit, och nu är jag bara flit nu, så att... Ingen kan spåna det. Jag tänkte att du ska säga vad Noah gör eller så. För han pratar inte, och jag vill inte prata heller. Inte hela tiden. Nej, men säg så. Vad Noah gör eller så. Mm. Noah, om du tittar upp där så... Noah, gå dit. Okej, Noah går runt just nu. Han går upp för trappan. Eller något, jag ser inte härifrån vad fan han gör. Och han gick ner för en trappa. Okej. Okay. Så här, en båt, han bryr sig inte om båten, han går tillbaka igen. Nu kanske han går upp igen. Och så han går förbi en dörr. Han går runt och så här, går för en trappa. Och sen kommer grejen döda honom. Dumma mormor. Och sen är nog då, det är fan skärm. Vad vi gör här, folk ser vad som händer. Jag behöver inte... Nu är det dag 2. Nu vaknar Noah efter en hemsk mardröm. Som inte alls var på riktigt. Han vet han inte förrän han vaknar. Du går nog ut. Jag hör att en dörr, han går ut. Han går runt i hörnet. Han går runt till hörn. Han tittar, han går upp. Han ser en ful, skitfull tavla. Han tänker om han ska gå upp eller ner. Han går upp. Och han ser farfar och han bara oh shit, och bara nope, I'm gonna go over here. Han gömmer sig under sängen. Och sen tittar han, så kommer någon. Nej, och vad mörkt, det är jätteläskigt. Okej, så. Han går upp ur sängen. Han går in i sängen igen. Han går upp i sängen. Han tittar förbi dörren och där är farfar och spring. Mm. Tittar runt. Han kom ju aldrig. Han låtsas sprutta. Han går upp i sängen igen. Men just, Noah! Gå! Det kan inte gömma hela tiden. Det blir inget blottigt då. Går runt hörnet. Farfar drar. Han bara... That kid is stupid. Han öppnar dörr. Han går ner igen. Eller vad han gör. Jag ser inte härifrån vad han sen gör. Aj. Han gick inte över dörr. Ska jag gå upp eller? Okej, han går upp. Och där kom farfar tillbaka. Han bara drar. Han går till sängen igen för att droka när. Då han måste jobba. Ja, men hela tiden. Han kan springa runt och dra upp. Om han är smart. Ja, big brain move. Farfar, du är inte smart. Big brain move. Istället för att gömma sig springer man runt och springer upp när farfar kommer ner. Big brain move. Nästa gång han jagar och kommer ner, då springer du runt och går upp igen. Annars kommer man aldrig komma upp. Inte nu, han är fan där. Det där gör ingenting, det låter inte på golvet. Men sluta att bruka. Vilket svårighetsgrad är det? Normal. Normal? Då låter det. Åh, fuck. Okej, vänta. Okej, han gick upp på trappan. Bara gå. Ta vår ljud. Ja, men det är... Det är ju. Nej, det är bara för det voice recorder. Den spelar in i mikrofonen och då är det tyst för oss bara för vi ska höra vad vi ska säga vad vi säger istället för så mycket spelljud. Spelljud spelas också in, bara inte för oss. Och jag menar sängen hela tiden. Springer tajmar roliga videon och gör det väl 1000 gånger. Och då kommer han dö heller. Då blir världens längsta fucking video. Han kommer för mormor eller farmor. Och han... Och Noah gör en liten ros i början. Och han är runt. Och han går upp för trappan. Bara inte gå ner här. Och
Jag går in en dörr. Tar en dörr. Det går inte. Och sen ser han soffan. Och bara skön soffa. Och han tänkte gå upp där. Han fick inte. Han går på matta. Nu kommer han då. Han går rakt i. Åh, farmor jagar. Och farfar slog ihjäl honom. Och han stimma. 5 sekunder senare. Så blir det reklam. Skip. Det där måste jag klippa bort. Nope, jag tycker jag bu. Ja, det är bu igen. Nej, babbala. I'm back. 5 years later, date 3. He's waking up. Varför pratar engelska? Det är inte engelska knollen. Och han tittar runt och bara, är det monster här? Nej, det är bara ett monster tur. Och han öppnar dörren. Han är tvörkar. Men då flyttar jag ut nu. Han går ut i dörren. Han tittar runt. Är det någon tjockis här? Nej, det var ingen tjockis där. Han går dit. Jag gör sådär ens. Han går upp i trappan. Kommer någon? Nej, bara en skit. Okej, farfar kommer. Spring! Nej, går runt. Oh. Han kommer bara, kom, oj, det var sån jävla tur. Noah springer. Ja, så. Sen klockan, han bara, fin klocka. Ja, han gick in till toaletten, han är... Åh nej, kom fram och slå honom på en... Vänta! Noah tänkte göra sin business, och så kom farmor och bara slå honom. Fjärde dag. Han tänkte göra fucking monkey business. På toaletten, monkey business. Ja. Men då får jag köra då Du får prata med tittarna Felix. Ja, jag pratar ju. Och nu kommer han ut åter igen. I'm gonna die direkt. Du måste säga att han kommer dö. På engelska. Vilket han kommer göra. Så du behöver inte översätta vad han säger. Vilket han kommer göra. Ja, han ser skitfull av tavlan. Fast Noah tänker, är den så ful? Och där kommer farfar och bara, den här tavlan är inte ful! Och han springer runt och skriker som en banan. Vänta, banan skriker inte. Han springer nästan i en fälla. Han springer runt där. Och där kommer farfar och bara, åh nej! Duckan! Åh, stangan! Farfar bara, jag ska kunna ducka. Fast om man duckar nu, du kommer bryta den ryggen. Och då kommer jag, och bara ducka nu, du kommer bryta ryggen. Fast det är därför jag inte duckar. Det är fuskat att gömma sig där, jag kan inte ducka. Det kommer jag bryta ryggen. Du säger jag tisar honom nästan. Vänta, tisar, är du en snut eller? Nej, jag blir tisar. Ja, snuten. Nej, jag tisar. Fan. Jag har haft simning på skolan. Det är därför du har sånger, eller vad? Kan jag bara gå upp på den och trycka på den här knappen? Ja, det står shoot, men nu kommer du läsa. Spring in i bordet. Men, vad tar du den för? Du kan inte bara äta en sak i taget, inte bara ta. Jag kör Noah. Noah är död nu. Nu blir det klar igen. Nu blir det till bu-ljud. Nej, det har jag. Med till bu-effekt. Det blir till bu-effekt. Det här är sista dagen. Tyst! Det blir bu-effekt. Bu-bu-bu! Sluta. Jag slutar. Det kom. Du har 5. Last day. Sista dagen. Pratar svenska. Jag får 4 hemska mördrum. Ja. Samma, jag vaknade och tittade runt hela tiden. Även fast jag verkligen vet att det finns inga monster här! Förutom världens sämsta farmor. Noah springer upp på trappan. Ser någon? Nej, bara skitfulla tavlor än en gång. Det glänser så mycket. Noah bara, wow. Jag måste ta det där glänsande. Och där kommer farmor och bara, det är min glänsande sak. Och Noah springer runt en stolpe. Han tror att han gömmer sig bakom stolpen. Han tror att han är så smal. Han gömmer sig under skitfulla sängen med liggonskylt på. Oj, det är det. Farmor bara, nej, han är inte.
Den här är inte, jag tycker jag ser det glänsande ögonen under, men nej, det är säkert en sängmonster som vanligt. Nej, jag går nu, jag går här. Fast jag tyckte jag hörde något, men nej, det är då sängmonster. Ja, fast jag drar här. Det fattar ingenting. Nej, gå nu. Gå, han drar för länge sedan. Är farfar där? Nej. Åh, farfar var där. What the fuck? Springer till sängen igen. Du är körd. Farfar bara, Han var där. Åh, han var där. Duxen. Hallå, jag ska till något helvete. Ja, den där. Jättebra. Nej, du vågar inte. Farfar frågar farmor om man ska dra i spaken. Han drar i spaken. Game over. Jag klarar det på normal. Så jag ska köra. Det var allt för den här videon. Jag ska köra. Det här var allt för den här videon. Prenumerera, likea, kommentera och dela. Så ses vi i nästa videoprogram på Normals kanal. Felix har ingen.